Så nu har vi ätit julmiddag. Och nu sitter jag här. Vi ska... Det här är inte kort utan det är sådär underligt. Och vi ska öppna paket så jag har så... Okej, jag fick lite choklad som jag blev jätteglad för. Sådana här, vad heter det? Vad bombar heter det? Highlight. Sådana, och massa sådana här. Sen en sån som man stoppar in typ. Och sen en normal kit. Och sen som jag typ... Oj, och sen som jag typ blir nöjd och söver. I det här, det är något för Tessera American. Och det kommer på en YouTube-video. Och sen den här väntar. Så står det min namn och massa saker på en jättegosig filt. Jättemysigt, jag börjar gråta. Hoppas ni får en god jul. Snart ska vi se julklappsspel, så då filmar jag. Så jag kommer göra massa videos imorgon. Jag kommer göra en lite mer detaljerad julhaul. Och så kommer jag göra... Gud, jag är så spänd. Och så kommer jag göra testar typ julnyheter och lite andra typ kända saker på TikTok och sånt. Så glöm inte att prenumerera, likea och kommentera. Så ses vi imorgon. Hej då!